og velkommen til Paimotysdag! Paimotysdag! Massor av Haibos följare lägger upp foton på Instagram när de gör som så här vighetssträckningar och spagat och sånt. Okej, men hur viger du på en skala 1-10? Nå, jag tror jag kanske 3-4. Samma här. Idag har vi med oss en gäst som säkert är en 10. Mm-hmm. Och hon det heter är... Vivian! Tre snabba fakta. Vad heter du? Vivian. Hur många år är du? 13. Vad går du för hobby? Trippgymnastik och simning. Nu ska vi testa tre olika vighetsjukton. Första saken är spagat! Och sen... Spagat! Okej. Okay. Nu har vi såna här linjaler som vi ska se hur långt ner vi kommer. Okej. Okay. Hur långt är det? Okej, okay, jag ska inte skratta för att jag är mycket bättre själv. 28 centimeter. 23. Jag vann! Hur långt ner kommer ni? Mät där hemma. Mm. Okej, men om man vill lära sig typ spagat sådär, jättebra. Hur ska man typ börja? Det är nog bara att gå till den där spagaten och sen man kan fråga fast om någon skulle trycka sig ner. Mitt knä tar i! Men det får. Alltså du är ju nästan ner helt. Ja, det gör jätteont! Men alltså, vad är det för skillnad på spagat och split? No, spagat är... Hä? Okay. Och split är så. Okej. Mm. Okej, okay. Nästa rörelse är... Brygga! Okej. Okay. Hur ska jag kunna med det här då? 64 centimeter. Va? Okej. Okay. Emil? Har du mätt nu då? Okej, typ... Vi säger 55. Åh, oh, ja. Fick jag 55? Mm. Men det var ju bra. Det såg inte bra ut. Hur kan man öva att man som går ner som direkt i brygga så här från att man står? Nå, no, det är nog bara att öva med någon kan hjälpa att handen under ryggen. Okay. Du får hjälpa honom, jag vet inte om man hjälper. För annars kommer jag dö. Nej, du kommer inte dö. Wow! Ha armarna bredvid öronen. Okej. Okay. Ska böj på knä? Och bak armarna. Ska böj på knä? Ja, lite. Inte så. Böj också på ryggen. Oh, ja. Shit! Händerna. Oh shit! Jag kan det! Jag kan det! Sådär! Bra, Emil! Jag mästar upp här. Nu ska tredje. Vi rista i. Okej. Okay. Du får börja. Då rita upp här. Så här. Sen ändrar lite på. Oj, det är svårt. Okay, kan du ta det här? Okay. Typ 50. Ja. Typ 50. 50. Men det var bra. Jag vet inte hur man ska göra. Ska man göra så här bara? Okej, okay, men 30 centimeter. Okej, okay, det där var ganska bra. Jag vann. Hur övar man, eller som läser så att man får bättre upp benen? För att det var inte lätt i alla fall. Man kan prova det så att man tar i någonstans så att man inte faller ner. Så här. Och sen här i plan. Ja, ja. Så här. Ja. Listan. Kan du något sån där riktigt extrem jutto? Vivian visar. Hur svårt är det där egentligen?
är skitsvårt. Och här kommer era bilder på hur viga ni är. Det var allt för idag. Veckans fråga. Hur många centimeter får ni när ni gör spagat, brygga, ristar ut? Hej då!